Välkommen upp på scenen, Thomas Lundqvist. Tackar. Härligt att bli presenterad på det sättet, va? Tack så hemskt mycket. Som sagt, jag heter Thomas Lundqvist och det speciella med mig är att jag skriver bruksanvisningar. Jag är författare och skriver bruksanvisningar om hur människor fungerar. För jag menar att alla människor vill göra rätt. Alla människor vill göra bra ifrån sig. Men ibland blir det fel. Och det är precis samma sak som det med de här sakerna. Jag menar, man gör någonting och så funkar det inte. Den stänger av sig, den laddar ur sig. Man tänker, vad är det för skit? Alltså, varför funkar den inte för? Och så går man tillbaka till butiken med telefon eller datorn och så säger de så här: nej men titta, du har ju kommit åt den där knappen, eller oj, du har ju det funkar inte, sörru. Det här brukar man kalla för handhavande fel. Och på utrustning som ni säljer och projekt ni leder så kan man ibland drabbas av handhavande fel. Och forskning visar att 8 av 10 fel på utrustning är handhavande fel. Tänk om det är på samma sätt med människor. Tänk om 8 av 10 personer i ditt projekt gör fel på grund av att det är ett handhavande fel från din sida. Det tänkte jag vi skulle prata om idag, och jag tänkte gå igenom bruksanvisningen om vad kan man stöta på för fel i just när man är projektledare och hur skulle man kunna avhjälpa de här felen. Och för att starta igång lite så tänkte jag självklart att vi ska börja med en enkel frågesport. Och för att ett frågesport ska fungera så behöver vi lag, och för att ett lag ska fungera så behöver vi en lagledare. Så ni som sitter lite ensamma, flytta ihop er så att ni blir par om typ 2 och 2 eller 3 och 3. Och lagledare är den som har lägst gatunummer på sin hemadress. Så det får ni få höra. Så ta reda på vem som är lagledare i laget så förbereder jag första frågan. Ja, har ni förberett ert lag? Bra, jag har förberett första frågan också. Vi börjar väldigt enkelt. Här har vi 3 fantastiska städer i Europa. Vi har Rom, London och Nice. Och den enkla frågan är, och ni behöver inte ropa ut svaret, utan lagledaren skriver ner det, för ni har papper och penna i eran projektforum med kassa. Och så går vi igenom svaren efteråt så att ni kollar att ni har fått alla rätt. Det är Rom, London och Nice. Och den enkla frågan är, i vilken av de här 3 städerna regnar det mest per år? I vilken av de här 3 städerna regnar det mest per år? Är det i Rom, London eller Nice som det regnar mest per år? Snacka ihop er om det så förbereder jag nästa fråga. Ja, vi tar nästa fråga. Den där tänkte ni kanske var lite svår. Är det någon slamkrypare? Hur ska man tänka här? Då går vi över på geografi istället. Vi har Wien, Prag och Stockholm där vi befinner oss just nu. Och den enkla frågan, vilken av de här 3 städerna ligger längst österut i Europa? Vilken av de här 3 städerna ligger längst österut i Europa? Är det Wien, Prag eller Stockholm som ligger längst österut i Europa? Det är fråga nummer 2. Kanske ska skriva en 2 där, så ser vi. Ja, vi tar nästa fråga. Och nu går vi över på lite viktigare saker. Nu går vi över på godis. Det finns godis som är surisar i form av nappflaskor eller som nappar eller som kolaflaskor, och de tillverkas av ett företag som heter Haribo. Och den enkla frågan, varifrån kommer företaget Haribo ifrån? Kommer företaget från Sverige, Danmark eller Tyskland? Varifrån kommer godisföretaget Haribo? Det är fråga nummer 3.
Ja. Jag tänkte vi stannar där och sen så går vi igenom de rätta svaren så vi säkerställer att vi har 3 rätt av 3. Den första frågan, i vilken av de här 3 städerna regnar det mest per år? Och överlägset mest på ohotad första plats är förstås staden Nice. Gissade ni på Rom så var ni nära ändå. Gissade ni på London så gissade ni helt fel. Det regnar extremt lite i London. Skillnaden mellan Rom och London är 20 cm. 200 mm mer regn i Rom jämfört med i London. Nästa fråga. Vilken av de här 3 städerna ligger längst österut? Och överlägset längst österut är förstås Stockholm där vi befinner oss. Gissade ni på Wien så var ni ändå nära. Gissade ni på Prag så var ni helt fel ute. Prag ligger extremt långt västerut. Och nu börjar ni bara, nej det här stämmer inte. Det här ska jag kolla upp i pausen. Ja, det är bra. Ah, jag älskar det. Perfekt. Och då, nu tänker du, men den sista. Den är jag helt säker på. Och här brukar de allra flesta vara helt säkra på var godisföretaget Haribo kommer ifrån. Och de allra flesta människor tror att det kommer från Danmark, vilket är fel. Företaget kommer från Tyskland. Haribo är en akronym av grundaren som hette Hans Riegel. Och han ville få in sin bostadsort eller födelsort Bonn. Så att det är Haribo. Hans Riegel från staden Bonn. Och det är således ett tyskt företag, Haribo. Varför går jag igenom det här? Varför börjar jag med den här lilla frågesporten? Jo, det finns en mängd olika skäl till varför jag gör det. Allt ifrån att ni kommer tillbaka från lunchen så ni inte hamnar i någon slags eftermiddagskoma till att jag faktiskt vill gå igenom första sidan i bruksanvisningen på hur vi människor fungerar. För det här kallas inom den vetenskapliga forskningen för kunskapens förbannelse. The curse of knowledge. Vi tror oss veta saker, vilket gör att vi hela tiden söker bevis för att det vi vet är rätt. Och det här kallas då inom forskningen för confirmation bias. Det vill säga vi bortser ifrån saker som inte stämmer överens med vår uppfattning. Det här är ett jättestort problem i exempelvis projekt. Så åker vi till London och det inte regnar på hela veckan. Då är det så här, oj vilken tur. Tänk, alltså i London hela veckan regnar inte. Och regnar det, då är det så här, ja, nej men det visste man ju. Du vet, London, man regnar. Och har du frågor? Vad kul! Jag skulle vilja fråga om man säger var det regnade oftast? Ah, du tänkte så. Du vill ha rätt där. Ja, vad skönt. Ja, men det... Ja, men en sån finns det i varje projektteam också. Absolut. Jag är faktiskt inte helt säker. Det borde jag i och för sig kolla upp. För det tycker jag var en väldigt bra fråga. Jag har aldrig fått den frågan faktiskt. Det var en väldigt bra fråga. Så du skulle absolut kunna ingå i mitt projekt. Jag gillar bra frågor. Du skulle kunna ha rätt. Det skulle du kunna ha. Att det helt enkelt regnar mer frekvent. Alltså oftare. Men mindre volym. Eller vad jag vet nu man räknar det. Men i Nice då är det mer slagregn. Och då kommer det kanske 20 mm på ett dygn. Och det gör det inte kanske i London. Kanske har du rätt. Vi får se. Ja, det är spännande. Det är kul. Det är kul att jag fick en liten uppgift med mig också. Den tar jag tacksamt emot. Det här då är det första jag vill gå igenom. Kallas för kunskapens förbannelse eller curse of knowledge. Det finns en förbannelse till jag vill gå igenom er idag. Som jag tycker är väldigt viktig när det gäller just projekt. Och det är nästa förbannelse som jag tänkte gå igenom. Som heter expertens förbannelse. The curse of the expert. Och det är helt enkelt så att när vi kan någonting väldigt bra, då brukar vi kalla oss för experter. Och det är ingenting man bara gör på svenska utan även på engelska. Vi är experter på någonting. Och då visar forskningen att det finns något som heter expertens förbannelse. Det vill säga att den som är väldigt duktig på någonting gör det ofta väldigt, väldigt snabbt och effektivt. Och när den då ska be någon annan att göra den här uppgiften, vilket är väldigt, väldigt vanligt i ett projekt, det kallas för delegera, att man liksom låter någon annan växa. Så känner man, shit vad det här tar tid. Alltså. Oj, vad jobbigt. Det går mycket snabbare om jag gör det själv.
Och då finns det något som heter expertens förbannelse. Och det jag vill skicka med er som ett konkret råd, det är att från och med nu när du delegerar arbetsuppgifter i projekt, så tidsätter du säkert dem. Du tänker så här, hur lång tid tar det här att skriva det där eller fixa det där och ta reda på det där? Ja, det skulle väl ta mig 2 timmar. Vi leker med tanken. Då är mitt råd att ni tänker på det ni lär er idag, expertens förbannelse, och multiplicerar med 3. Det vill säga att tar det 2 timmar för dig, så tar det 6 timmar för en nybörjare att göra samma uppgift. Och tänk hur mycket bättre det kommer fungera i era projekt när folk kan leverera i tid. För om du säger, det här brukar jag fixa på 2 timmar, det fixar väl du va? Ja, okej, säger den där du som tar emot det. Och det går ju totalt åt helvete. Och det blir jättestora problem i projekten. Så mitt råd, lägg på gånger 3 när det är någon som ska göra något i början, som är nybörjare för första gången och så vidare. Allting tar alltid mycket längre tid än man tror. Det kallas för expertens förbannelse. Med det sagt så finns det alltså 2 förbannelser. Vad händer sen? Jo, många av er kände när jag gick igenom de rätta svaren. Nej, men det kan inte vara möjligt. Nej, det kan inte stämma. Du, där ska jag kolla upp i pausen och så vidare. Det innebär att vi människor reagerar på information på ett väldigt speciellt sätt. Så det är nästa sida i bruksanvisningen jag tänkte gå igenom. Vi har 3 stycken reaktionsmönster som jag tänkte gå igenom med er nu. Och så får vi se om ni känner igen någon eller några från de projekt ni leder eller kanske har lett tidigare. Det första är det som kallas för fight-beteende. Det vill säga att när du tar upp något i projektledarskapet, men det skulle kunna vara i äktenskapet eller i föräldraskapet, i vilket skap du än har, så säger folk, det där stämmer inte. Det är inte så. De börjar argumentera emot och säger, nej men det funkar inte så, så är det inte. Det här kallas inom forskningen för fight-beteende, det vill säga personen hamnar i en situation där den känner sig hotad och börjar argumentera emot. Det här triggar ofta oss folk och så vi tänker så här, ja vad kul, ja, men det här ska bli spännande, nu ska jag försöka övertala och övertyga honom. Men det går inte särskilt bra, tvärtom. Det brukar vara jättesvårt och det blir väldiga motsättningar och kanske till och med konflikter. Och det här ska vi prata mer om. Det andra beteendet som en mottagare kan hamna i när du tar upp någonting i ett projekt, det är förstås motsatsen och det kallas för flight-beteende. Det är att man flyr undan och säger, nej men jag orkar inte, nej men det där tänker inte jag ha om. Nej det där, nej det får någon annan, nej men det, alltså det där är inte min grej helt enkelt, det är inte mitt jobb. Jo men jag ber ju dig, nej jag orkar inte, nej jag tänker inte göra det där. De kanske sjukskriver sig, de dyker inte upp, de kommer för sent, de undviker det som är jobbigt och svårt. Det kallas för flight-beteende. Tycker du det är jobbigt att åka rulltrappa? Tycker du det är jobbigt att stå och prata inför andra människor? Tycker du det är jobbigt att flyga? Ja, då är ofta ett bra sätt att hålla sig undan, fly undan beteendet. Och det kallas för flight-beteende. Och sådana har du säkert stött på både hemma och på jobbet. Det sista beteendet kanske är mest okänt. Så där tänkte jag stanna upp lite. Och det är det som kallas för freeze-beteende. De här 2 känner ni säkert igen, fight, flight. Men freeze-beteendet, det är de här i projekten som säger, ja, men vilken bra idé, det här är ju jättebra idé. Men inte just nu. Jag gör det där sen. Imorgon ska jag ta tag i det där. Du bara, men vad kanon. Nej men kanon, jättebra. Och sen när morgondagen kommer, du bara, har du tagit tag i det där? Nej, du, idag var ingen bra dag, nästa vecka. Och så tar du upp det igen. Du, hur går det med det där projektet? Ja du, det är så mycket nu och det är ena med det andra. De skjuter upp saker hela tiden. Det här kallas för prokrastinering. Och de här gängen, de här medarbetarna i era projektgrupper, de har fått ett eget namn nu. I språkrådet har hittat ett namn för de här människorna som ni kan kalla dem för. Och det infördes nu i mars 2014 och de kallas för uppskjutare. Det vill säga det är människor som skjuter upp saker och ting. Och de där har du hemma också. De här som ska börja träna, de ska sluta röka, de ska börja äta mer frukt, de ska äta nyttigare, de ska börja med LCHF eller någon annan märklig diet. Men inte idag, utan nästa vecka ska de börja med det. Det är bara det att det blir aldrig så. Och de här människorna är ganska jobbiga för vi blir så besvikna. För jag ser på er, ni ser väldigt snälla ut, vilket gör att ni är så här, ja men vad bra, ja men tar du tag i det nästa vecka med toppen. Men så gör de inte det nästa vecka. Och inte veckan därpå. Du ger dem en första chans, en andra chans, en tredje chans. Till slut blir du förbannad. Och känner, du, det är inte okej det här alltså. Du har lovat mig det här. De bara, jag ber om ursäkt. Vi har ju för lite resurser och ena med andra. Och så hamnar de kanske i fight-beteende eller flight-beteende istället. Håller sig undan det. Så de här är ofta i samvariera med varandra.
med det sagt, med den här bakgrunden, med den här fonden, så tänkte jag ge er lite konkreta tips. Hur ska du undvika det här? För jag menar faktiskt att när en medarbetare i ditt projekt hamnar i fight-beteende, flight-beteende eller freeze-beteende och skjuter upp saker och ting, så är det ett handhavande fel från din sida. Och då tänker du så här, ja men jag menar, hur skulle jag kunna göra på något annorlunda sätt? Man kan väl inte mer än, man måste väl ändå få säga åt folk och man måste väl ändå få liksom... Men det finns ett helt annat sätt som jag tänkte lära er. Och det är det som är det häftiga när man skriver bruksanvisningar. För då måste man lära sig väldigt mycket om det man skriver en bruksanvisning om. Skriver du en bruksanvisning om en programvara eller någonting, då måste du kunna väldigt mycket om den programvaran. Annars är det svårt att skriva en bruksanvisning. Och eftersom jag har gett mig på att skriva bruksanvisningar om hur människor fungerar, vilket är väldigt, väldigt svårt, så krävs det enormt mycket kunskap. Och döma min förvåning att när jag för några år sedan stötte på att det finns en vetenskapligt bevisad formel för hur du ska ändra på folk så att de gör precis som du vill utan att de argumenterar emot, flyr undan eller skjuter upp saker och ting. Och det här tänkte jag dela med mig av, den här formeln. Och jag vill verkligen att ni använder det här med förstånd. För det här kommer innebära att från och med nu så kan du få vem som helst att göra vad som helst. Och nu tänker ni så här, va? Det där stämmer inte. Nej. Aha, han må vara bra chef eller men nu är han ute och cyklar. Vi får väl se om jag kan lyckas få er att tro lite på det här. Formen ser otroligt oansenlig ut och det beklagar jag. Det hade varit lättare egentligen om någon från Projektforum nu hade lämnat ut en 32-sidig formelsamling och sagt så här: här har ni formelsamlingen för hur man förändrar folks beteenden utan att de hamnar i fight, flight, freeze. Men så, tyvärr är den inte så. Den heter Levins förändringsformel efter Kurt Levin, eller Levine kanske han uttalar det. Levins. Och då tänker ni, det här måste vara något väldigt nytt. Jag har haft väldigt fullt upp den här hösten. Men det är gammalt som gatan. Den började formuleras i slutet på 40-talet och första skriften om det här i början på 50-talet. Så det är old school. Och den ser ut så här. Att ett beteende, vad en människa gör, är en funktion av vilken individ du har framför dig. Är det dina ungar? Är det din chef? Är det projekt? Eller är det i något annat sammanhang? En kollega? Någon på en annan avdelning? Är det en kund? Är det en leverantör? Du har en individ framför dig. Men du har också en situation att förhålla dig till. Och det vanligaste misstaget vi människor gör, och det är därför jag kallar det för handhava fel, det är att vi försöker ändra på människor. Och det här känner vi. Och du har varit med om det jättemånga gånger då du har sagt något till någon och så säger de, du, jag är så här. Du kan inte ändra på mig. Du bara, nej, men det var inte så jag menade. Men tänk på att man skulle kunna göra på det här viset. Det vill säga, när människor hamnar i fight, flight, freeze, så är det för att de känner att du försöker ändra på dem. Att de inte är tillräckligt bra, att de duger inte i dina ögon. Och det kan din partner känna, det kan dina barn känna, det kan de som är i ditt projekt känna. Och då känner de att de behöver försvara sig. Och du känner inte det, du bara, nej men du behöver inte försvara, nej men du behöver inte förklara. Men de kan inte låta bli. För att de tycker att du har försökt förändra dem. Och därför så avråder jag er att försöka ändra på människor. För det är otroligt svårt. Så mitt råd är förstås att ändra på situationen. För att om du ändrar på situationen så kommer du få ett ändrat beteende. Utan att du behöver ändra på iet här. Det är det som är Levins change model. Och då tänker ni så här, okej, men jag förstår, man ska ändra på situationen. Och då är frågan, hur ska man ändra på situationen? Och då tror många, rätt eller fel, här finns det lite olika skolor, att ett bra sätt att ändra på situationen, det är helt enkelt att motivera människor lite mer. Och det här kallas då för motivationsfaktorer, och det känner de säkert de flesta till. Och då finns det inre motivationsfaktorer, det vill säga att människor gör något för att de vill göra det, eller yttre motivationsfaktorer, det är för att någon annan vill att man ska göra det. Man gör det för någon annans skull. Och här brukar man prata om belöning och bestraffning. Det vill säga, du försöker belöna goda beteenden och bestraffa
dåliga eller felaktiga beteenden. Och belöna beteenden, det kan vara, nu när det börjar närma sig juletid så kanske man pratar med barnen i termer om att om du nu är extra snäll och hjälper till så kanske tomten, ja man vet aldrig, tomten ser väldigt mycket. Eller på jobbet så kanske du pratar om att du, om du ställer upp för mig så skulle jag kunna fixa det här eller det eller det. Man så att säga ger någonting, kanske det kan vara lön, det kan vara någon annan förmån och så vidare. Man belönar goda beteenden i gruppen. Det andra är då bestraffning, det vill säga att man bestraffar, man kanske kallar in någon på samtal och säger du, det där är inte okej, så där får du inte hålla på med. Det kallas för belöning, bestraffning och ingår i ett stort tema som kallas för motivation och motivationsfaktorer. Och ni har säkert gått massa kurser om hur du motiverar människor och lär dig att motivera människor och så vidare. Och nu börjar ni förstå att det där tror inte jag på. Jag tror det är helt fel väg att gå. Jag skulle gå så långt och säga att det är skadligt. Och här sticker jag ut hakan. Därför jag har skrivit blogginlägg, jag har skrivit olika kröniker där jag säger till exempel att pengar är det dyraste och sämsta sättet att motivera människor. Det är otroligt skadligt. För folk vill bara ha mer och mer och mer. Och har du testat det här på jobbet eller hemma så märker du det. Om ungarna inte gör det du vill göra, då börjar du belöna dem för skolarbetet, du börjar belöna dem för hushållsarbetet. Men det de ville ha 100 spänn för igår, det vill de ha 150 idag och 200 imorgon för. Och till slut känner du bara, men hallå, stopp. Vi kan ju liksom inte ha någon slags köp- och säljekonomi här. Och den här medarbetaren du gav en 1000 eller 2000 i löneökning förra året, den känner att den vill ha 3000 eller 4000 nu. För du vet, förra året fick den ju 2000. Medan du tänker så här, hallå, förra året fick du 2000 och det var supermycket. Så i år får du bara 300. Och då blir medarbetaren helt rosenrasande. 300 spänn, är du galen? Det är ju ingenting! Och du hamnar i en rejäl soppa. Och då är frågan, hur ska du göra? Jo, då tror människor gott om andra människor. Och det tycker jag är positivt. Så då tänker de, om jag bara förklarar. Om jag bara liksom får den här personen att förstå hur vi tänker kring lönen och hur vi gör på jobbet eller vi gör hemma. Så kommer till slut den här personen säga så här, aha, nu förstår jag. Ja, men tack gode Gud att jag fick 300 kronor i löneökning då. Nja, det är nog inte så va. Tvärtom. Hjärnforskning visar att när du försöker övertala eller övertyga någonting om något så förvärras problemet. De blir ännu mer övertygade om att du har fel. Och då är frågan, hur ska man göra? Jag är så där, vad jag tycker är ganska ointressant. Jag är så här jobbig, så jag går till forskningen och tittar på. Vad säger forskningen? Finns det någon forskning som visar på hur man kan ändra situationer utan att jobba med motivationsfaktorer? Och då finns det superspännande forskning från Stanford University. Och den tänkte jag dela med mig av till er nu. Den heter Fogg's beteendeaktiveringsmodell. Och han heter professor BJ Fogg och han är professor på Stanford University i USA. Den ser ut så här. Det är en vanlig XY-axel och på X-axeln har vi motivation, det vi har pratat om tidigare. Men det vi också har här, och det är det som är det nya jag vill berätta för er, det är ordet förmåga, eller det engelska ordet ability. Och på den här modellen lägger man en liten kurva, och den här kurvan kallas för triggerkurva, eller triggerlinje. Och det jag säger till er just nu, det är att människor som befinner sig i den här inre sektorn, det kallas för oförändrat beteende, alternativt i värsta fall, att de upprepar samma beteende om och om igen. Det där har du stött på i projekt, där folk säger att oj, nu blev det så där igen. Du känner bara, men hallå, en gång får man göra fel. Men det är liksom inte okej att göra samma misstag om och om igen. De befinner sig här inne. Vi leker med tanken att du har en person här inne. Hur skulle du kunna få den att förflytta sig hit? Jo, det vanligaste teorin då till den här sektorn som är förändrat beteende förbi den här triggerkurvan. Det vanligaste tanken är att vi måste motivera människor. Men du ser, du får hålla på ganska mycket och du kanske aldrig ens når eller skär den här triggerpunkten. Så att om du vill få någon att sluta röka eller börja träna, då tänker du att om jag bara förklarar hur farligt det är med rökning så kommer den här personen förstå det. Så du förklarar hur varje bloss gör att du lever 8 minuter kortare eller du kan spara 15 000 kronor varje år. Tänk vilka Thailandsresor eller tänk du vill uppleva dina barn eller barnbarn.
Har du varit med om då att den här personen som röker eller dricker eller gör någonting som inte du vill säga så här: ja men tack gode Gud att du förklarar det här för mig. Ja men då slutar jag röka. Jag har ju inte känt till det här. Vilken tur att du liksom öppnade ögonen. Nej, inte någonstans. De blir bara förbannade. Eller så flyr de undan och tycker att du är jättejobbig. Eller så säger de, ja, jag ska sluta röka. Vid nyår eller någon sån här obestämbar tid framåt. Eller börja träna eller äta rätt. Whatever, sluta dricka, spela mindre. Jag vet inte vad det är för olika problem. Samma saker på jobbet. Du har något projekt eller någonting och de har massor med förklaringar. Och du försöker förklara för dem, men du, det är jätteviktigt att du gör de här uppgifterna. För du vet, om du inte gör de här uppgifterna, det får väldiga konsekvenser och vi får förseningar i projektet och vi får fördyringar. Och du vet, det är inte bra. Och då tror du att den här personen ska säga, kanske, aha, okej, okay, ja men nu jobbar jag på. Vilken tur, jag förstod inte det här. Inte någonstans är det så. Och ändå så gör vi det gång på gång. Du har testat det hur många gånger som helst. Och du har sett att det inte funkar. Och ändå gör du samma sak igen. Och jag tror att skälet, det är för att du vet inte något annat sätt. Därför du känner inte till den här Levins change model. Utan du tänker att här gäller det att få den här personen att fatta. Jag måste ändra på den här personens inställning. Vilket är helt tokigt. För det går knappt. Och går är det jättesvårt. Det tar åratal. När det finns ett superenkelt knep att förändra situationen. Och det den här modellen säger, det är att du måste öka folks förmåga att göra saker och ting. Och skära kurvan här istället. Horisontell påverkan istället för vertikal påverkan kallar man det här för. Och nu tänker ni så här, alltså det här låter ju bra men jag kan inte riktigt se det framför mig. Jag förstår inte riktigt hur det skulle kunna gå till. Liksom. Kan du inte ge något exempel? Så därför så tänkte jag ge ett exempel. Och då tänkte jag jobba med en metafor. Och metaforer är bra för att de skapar en bild i din hjärna vilket gör det lättare. Så genom att jobba med metaforer så ökar jag ju din förmåga att förstå vad jag menar. Och därför har jag tagit med ett äpple. Det här äpplet är en projektuppgift. Det är en uppgift som ska göras i projektet. Och om du ska få någon att göra en uppgift i projektet så tänker du att du måste lyfta fram alla fördelar med den här uppgiften. Precis som du gör med ett äpple. Att äpplet är nytt. Ett äpple om dagen håller doktorn borta och du vet, det är antioxidanter och det är fibrer och det är mycket god saker i det här äpplet. Precis så försöker du göra med den här arbetsgiften. Hur nyttig är den här arbetsgiften, hur bra det är och hur den bidrar till teamet och hur bra det här kommer bli för firman om du gör det här. Men du får de här beteendena tillbaka. Testar du med äpplet hemma så börjar barnen, är det ekologiskt pappa? Ja, det vet jag inte. Ja, då ska jag inte ha det. Ja, det är ekologiskt. Ja, fast jag är inte sugen. Ja, men vadå? Jag är inte sugen. Ja, nej, men jag kan ta ett, men inte nu. Jag tar ett. Och så tar de ett äpple och så ligger det och ruttnar en vecka och du blir galen. Varför tar du ett äpple om du inte äter äpple? Då hade ju din syster kunnat äta äpplet och här, jag blir tokig. Vet du hur dyrt det är med äpplen? Så går jag och köper en massa ekologiska äpplen för att du vill ha ekologiska äpplen och så ruttnar de. Så där håller du på jobbet också. Du blir jättearg. Med all rätt. Men den du egentligen ska vara arg på är du själv. För att genom att du tror att du kan övertyga människor om saker och tings förträfflighet så gör du ett fatalt misstag, ett handhavande fel. Och då tänker du så här, vad skulle jag kunna göra istället? Om jag inte får övertyga eller övertala, då är det många som tänker, framförallt om man är projektledare eller chef hemma eller förälder och sånt där, chef på jobbet. Jag föregår med gott exempel. Om jag snaskar i med massa äpplen. Vad äpplen är gott. Vad gott det är med äpplen. Vad nyttigt det är med äpplen. Vad friska jag blivit med äpplen. Så tänker man att folk kanske ser det och så här, äpplen är the shit liksom. Och på jobbet, så du är superförberedd, du jobbar exemplariskt, du kommer alltid i tid, du är alltid förberedd till mötena, du dokumenterar allting. Alltså det är världsklass på ditt arbete. Och då tänker du att om du jobbar i världsklass så kommer de andra i projektet bara så här, shit, Annika hon är fantastisk, nej men jag gör som Annika. Men så är det ju inte alls. Och då är frågan, hur skulle du kunna göra annorlunda? Och nu när jag visar dig det här, då kommer du säga, ja. Men tänk på expertens förbannelse, det är mycket, mycket svårare. Jag är expert på det här. Och du som säkert är ovan på det här kommer tycka det är mycket, mycket svårare än vad det ser ut. Det du gör, det är att du tar äpplet, eller i det här fallet ett projekt då. Du tar fram en liten tallrik som jag har förberett. Du tar fram en liten skalkniv.
Och så skivar upp äpplet i massa, massa små tunna skivor. Och så ställer du det framför din partner eller framför din kollega eller framför dina barn och så vidare. Hur lång tid tror du ni tar innan de har börjat mumsa på den där äppelbiten och säger så här, åh vad gott det är, vad fräscht det blir, jag tänker vad gott och perfekt med läppstift, man blir inte av med, det är jättebra, åh, det skulle man göra oftare, tänk vi skulle göra någon fruktsallad älskling, åh vad trevligt. Och då tror ni, det är det, man måste curla barnen eller man måste curla sina projektmedlemmar. Men då har ni inte förstått modellen fullt ut. För det modellen säger det är att när människor inte gör det du vill att de ska göra så beror det inte på brist på motivation utan det beror på en oförmåga att göra arbetsuppgiften. Så det jag säger till dig nu det är helt enkelt att när dina medarbetare inte gör de arbetsuppgifter de har fått ålagda så är det så tragiskt att det är för att de vet inte hur de ska göra. Och då tänker ni så här att ja men då är det väl bara fråga eller vad då? Jag menar det är väl bara komma igång eller börja lite och så stöter man på problem så kan vi ju ta upp det lite längre fram i projektet. Helt fel. Vi människor är programmerade biologiskt att är vi det minsta osäkra så ska vi inte göra någonting. Det lönar sig aldrig att chansa. Aldrig. Det har vi evolutionärt inprogrammerat i vårat DNA. Du tror på motsatsen, vilket är helt felaktigt. Och du har testat det hur många gånger som helst på jobbet eller hemma har du sagt till barn. Men börjar du att skriva recensionen och det och sen om du får något problem så kommer du till mamma eller pappa. Det är inga problem. Och så går en vecka och du bara, hur går det med recensionen? Du skulle väl inte du lämna in den imorgon? Jag har inte ens börjat. Va? Har du inte börjat? Är du galen? Vem ska göra recensionen nu? Hallå, hur har du tänkt nu? Och precis samma saker med projekten. Du delegerar ut arbetsuppgifter. Folk säger att de ska göra det. Dagen innan får du reda på att de har inte gjort det. Och du blir tokig. Och tänker, varför har du inte sagt något? Varför har du inte kommit? Hur ska vi lösa det här? Det är ju skitpinsamt imorgon. Hur ska vi ta tag i det här? Det jag säger det är att när medarbetare inte gör eller din man eller din fru eller dina barn inte gör det du vill att de ska göra så är det för att de tycker det är för svårt. Och det här är ett tema i livet. Tänk dig alla barn som börjar första klass, de älskar att gå till skolan. Åh, det är så kul att gå till skolan, de etta gluttar. Och sen när de går i tvåan, jo men det är kul. Trean, jo det är roligt. Men sen när de börjar fyran eller femman, det suger. Det är så tråkigt. Skolan suger, det är värdelöst. Och precis samma saker är på jobbet. Ni har massor med ettagluttare, nya medarbetare, nya projektledare, nya projektet. Åh, de tycker det är så kul, de tycker det är så roligt, Men när de har börjat mellanstadiet på era företag, eller högstadiet, jobbat 5, 7, 10 år som projektledare. Det är så jäkla tråkigt, det är så värdelöst. Och du tänker, vad är problemet? Han har ju älskat att hålla på med projekt, jag fattar ingenting. Det du inte förstår, det är att förmågan har minskat över åren. Vilket är väldigt, väldigt paradoxalt, för vi tror ju att förmågan ökar, men det är tvärtom. Tiden springer ofta i kapp och förbi oss. Det blir svårare och svårare och svårare. Så skälet till varför ungarna tycker det suger i skolan, det är för att de tycker det är svårt. Det är bara frågar om. Du, är det något speciellt ämne? Ja, alltså matten är jättesvår. Eller, då får du direkt koll på vad de tycker är svårt. Det är det som är grejen. Det är de svåra ämnena som sänker hela skolan. Och precis samma sak, det är de svåra puckarna i projektledarskapet som gör att man inte pallar med projektledarskapet. Och, men varför frågar de inte då? Nej, men du tänkte själv. Du har säkert sagt det till dina barn någon gång. Men om du inte förstår matten, räck upp handen, fråga fröken. Och ditt barn tittar på dig som du är dum i huvudet. Men tror du på allvar att man räcker upp handen och säger att man inte kan något? Alltså du förstår inte hur du går till i skolan. Och tänk dig på jobbet. Vi säger att du har en erfaren projektledare som har jobbat i 13 år. Som plötsligt räcker upp handen. Ni håller på att prata om att du är det och det. Så räcker du upp handen. Du, det här med intranätet. Du, jag har faktiskt ingen koll hur man går in på intranätet. Eller du, jag har ingen aning om hur man öppnar mejlen. Det här projektverktyget vi använder. Jag har aldrig loggat in på det. Jag vet inte, jag har inte en susning om det. Först skulle du tro att personen skämtade. Och när du väl inser att det är sant. Då skulle du bara, med hallå, är du rolig? Vi har jobbat med det här projektverktyget i flera år. Skälet till varför folk inte använder projektverktyget är för att de inte förstår hur det fungerar. Det kan vara som basic gate. De vet inte ens hur man loggar in. Och det här skapar enorma problem. Så mitt råd till er är att öka folks förmåga att göra saker och ting.
Och det här är nyckeln till framgång i projektledarskapet. Det vill säga att när människor inte gör det du vill, då måste du titta på hur du kan öka deras förmåga. Och hur gör man då för att öka folks förmåga? Jo, det gör man genom att få människor att tänka. Så därför så tänkte jag att vi skulle göra en liten övning där vi ska titta på just hur man kan jobba med en persons förmåga. Ni har alla papper och penna, och har ni inte det så har ni det i den här lilla påsen som ni har fått. Har ni fått ett fint block och penna? Och är det någon som mot förmodan inte har det, så kanske vi har någon löpare som kan rusa ut. För nu ska vi göra en liten övning med papper och penna. Jag vill att du ska skriva ett ord på det här pappret. Och sen ska du skriva ner de 10 första tankarna du kommer att tänka på när du tänker på det här ordet. Och det ord jag har valt idag är projektledare. Och så vill jag att du skriver ner de 10 första tankarna som du kommer att tänka på när du tänker på ordet projektledare. Bara vilka tankar som helst som kommer upp. Skriv ner de 10 första tankarna du kommer att tänka på när du tänker på ordet projektledare. Det är uppgiften. Ja, ni har fått testa på något som kallas för brainwriting. Det är väldigt, väldigt inne nu. Jag vet inte om någon har läst om det. Och det här är otroligt häftigt. För det gör att du får en möjlighet att se hur människor tänker. Vilket är fantastiskt om du vill öka folks förmåga. Istället för att fråga vad folk tycker eller varför gör du så där. För frågar du varför gör du så där, då kommer du få försvaret direkt. Fight, flight, freeze. Men om du säger, istället säger, du, kan du tänka 10 tankar kring det här projektet eller någonting, så får du något helt annat. Och det har ni fått testa på nu. Jag kallar metoden för 10 tankar. Är det någon som har skrivit 10 tankar som vågar läsa upp sina tankar? Ni behöver inte komma fram, ni behöver ingen mick, utan jag repeterar alla orden. Får jag en frivillig som har skrivit 10 ord? Ja, bra. Vad heter du? Melitta, har du skrivit 10 ord? Jajamän. Jajamän. Då vill jag att ni andra tittar på era ord och så jämför vi, och så är dina ord facit nu, och så ska ni se hur många likadana ord har ni. Ja, första ordet. Första ordet process. Process är första ordet. Andra. Ja. Reaktion. Vad sa du? Reaktion, reaktion är andra ordet. Tre. Oro. Oro. Fyra. Jäkt. Jäkt. Fem, evolution. Sex, konkurrens. Sex, konkurrens. Sju, tid. Sju är tid. Och där då är det på ledning. Ledning. Emotion. Emotion är nionde ordet. Data. Och data är tionde ordet. Vad slås man när man har de här 10 orden? Ni tittar på era egna 10 ord och tänker, oj, så du tänkte så. De flesta av er har inte ett enda ord som är lika. Och då ändå liksom projektledare, det är ändå någonting som ni borde liksom ha lite samsyn kring, va? Ni är inte på projektforum, jag är lite osäker. Men känns lite som att jag har fått uppfattningen att det här med projektledare är någonting som liksom är lite rollen som ni jobbar lite kring, va? Och det här är så magiskt. Metoden kallas för 10 tankar och ingår i ett mycket, mycket större tema som jag skulle vilja hänga med er hela dagen och prata om, som kallas för dialog. Och varför är då dialog så magiskt? Jo, det är för att det ökar folks förmåga.
Om du frågar hur tänker du kring det här? Om du börjar med ett möte när ni går in i ett projekt. Kan alla skriva ner lite tankar de har fritt? Och sen så lyfter man det. Så kommer du få möten som är gudomliga. Det är helt magiskt. Börja alltid med det här istället för att avsluta med det. Någon som har några tankar, någon som tycker något, någon som tänker något. Utan börja alltid med det här som kallas för 10 tankar eller brainwriting. Skälet till det är att det skapar dialog. Vad är det fördelarna? Det är som ett kinderägg. Jo, det visar att människor tänker extremt olika. Det är evolutionärt nedärvt att tänka olika i alla situationer. Jag önskar att jag hade fattat det själv när jag var chef. Men det förstod jag förstås inte. Utan jag trodde att alla skulle tycka lika. Vilket är helt galet. Det går inte. Du får bara det här problemet. Vi är programmerade för att tänka olika. Det är för att vi ska överleva Estonia, 11 september, tsunami och så vidare. Du har säkert sett på de här händelserna och tänkt, men vad konstigt, jag hade gjort helt annorlunda. Och det är precis det som är tanken, att någon i arten ska överleva. Det är det första skälet till varför dialog är överlägset diskussion då, som är dess motsats eller debatt. Det andra skälet är att vi har en vänster och höger hjärnhalva. Och när vi jobbar med dialog så aktiverar vi båda hjärnhalvorna. Både den logisk, rationella, matematiska vänster hjärnhalvan. Men också den känslomässiga, emotionella höger hjärnhalvan. Och det tredje skälet, vilket är pricket över i, är att vi aktiverar den vetenskapligt bevisade effekten som kallas för IKEA-effekten. Och den står till namn för det svenska företaget IKEA, och den säger att man har forskat fram det här på IKEAs möbler, att människor som är med och bygger ihop sin billig bokhylla tycker den är mer värd än om någon annan har byggt ihop den åt den. Så dialog skapar delaktighet, och jag skulle kunna hålla ett tema hela dagen och bara prata om vikten av delaktighet när man är projektledare eller leder projekt. Om människor känner sig delaktiga så stiger värdet dramatiskt. Under hela den här föreläsningen har jag försökt skapa delaktighet, lite frågesport, ni har fått skriva lite, ni har fått vara med, ni har fått tänka till, ni har fått skratta lite för att ni ska uppleva att ni har varit med, än att det blir en distans mellan mig och scenen, vilket det lätt blir när jag står och föreläser. Summering. Kunskapens förbannelse. Tänk på att saker och ting är inte alltid som vi tror att det är. 2. Expertens förbannelse. Tänk på att allting tar mycket, mycket längre tid när du låter någon annan göra saker och ting. Så räkna gånger 3. Nummer 3. Fight, flight, freeze. Det undviker du genom att ändra på situationen. Och situationen ändrar du bäst genom att öka folks förmåga. Och där är dialog ett magiskt verktyg. Och jag skulle vilja hänga med er hela dagarna och prata om hur man kan jobba med dialog i projekt. Men det finns inte tid till idag. Utan min tid, oj, den är till och med någon minut över, och det beklagar jag. Jag vill tacka så hemskt mycket för att jag fick komma och hänga med er. Är det någon som har några frågor? Jag älskar frågor. Du började ju bra där, men fråga direkt. Någon fråga? Ingen som vågar. Nej. Karin, har du någon fråga? Kom igen, det var det här med att bjussa på er själva, precis. Eller hur? Har ni något problem nu så kan vi lyfta det. Är det någon som vågar säga, du, jag har en i mitt team, alltså hon är helt galen. Hur ska jag hantera henne? Jag jobbar väldigt mycket med besvärliga människor. Ni har dem i teamen. Nej, men lite så, för att det behöver ju inte vara de mest liksom smarta formulerade frågorna, utan det kan vara om era erfarenheter som ni har själva i era projekt. Tips från coachen. Kom. Är det någon som vågar? Världens chans, kom igen nu. Ja. Du ska få en mikrofon också. Okej. Okay. Ja, annars kan jag repetera frågan. Jo, det är ju ändå individen du pratar om, att du ökar individens förmåga mer än situationen, känner jag. Du tänker så? Okej. Okay. Det var en spännande tanke. På ett sätt kan man ju säga att du har rätt, för det är klart att det är ett samspel här emellan. Men istället för att övertyga och övertala människor, om du ändrar situationen genom att skapa dialog, det är klart att då påverkar du också individens förmåga att tänka. Så det är klart att det är ett samspel. Så där kan jag hålla med dig att den här modellen är ju väldigt, väldigt så att säga, samspelande. Så det var en intressant och korrekt analys. Helt rätt. Men det jag vill komma till att jag gjorde som nummer 1 var att ändra situationen genom att aktivera dialogen. Men det är klart att det ökar individens förmåga på sikt att tänka annorlunda. Så det var skarpsynt av det. Bra fråga. Eller reflektion kanske det var mer. Någon mer? Jag har en fråga. Jag vet inte om du ska få en mic, tror jag. Vi spelar ju in det här, så det är bra med därför, mikrofon. Kanske. Ja, det är därför kanske.
Ja, vad läskigt. Åh oh, nej! Hej svenska folket! Visste du inte att det här sänds på SVT, BBC, ja, CNN? Ja, känner ingen press. Ja. Live. Förlåt, jag går bort hit och äter äpple. Ja, ja precis, gör du det. Ja, ja jo, jag har en fråga. Ja. Om när man gäller situation, om man pratar lite generation också. Du pratar, om man har äldre och yngre medarbetare så, ja. Det har en enorm betydelse. Ja. Väldigt stor betydelse. Så hur gör man då? Gör man, delar man ett äpple och delar man ett päron och delar man... Ja, det är en bra fråga. Alltså, ja, nej men du har en poäng där. Jag tror ju på att man måste anpassa sig. Man måste prata med de äldre på ett sätt och de yngre kanske på ett annat sätt. Det är jätteviktigt. För att annars så distanserar man sig från den ena eller andra gruppen. Jag menar, yngre människor idag, jag vet inte hur ni sprider kommunikation och information i era projekt, men jag menar, vissa vill ha cirkulära kuvert och liksom cirkulationspåsen. Andra vill ha det på faxen, en tredje vill ha det på mejlet. Medan ungdomar undrar, du, har ni ingen podcast eller vad är er YouTube-kanal? Så det är klart att vi måste anpassa oss. Så att anpassning är ju... Alltså Darwin tycker jag handlar väldigt mycket om att du måste se situationen och anpassa efter situationen. Så mitt svar till dig, det är att man måste anpassa sig efter det man pratar, alltså efter mottagaren. Men också inse att äldre människor har svårare att ta till sig den här tekniken. De tycker det är svårt, de tycker det är jobbigt och därför säger de, jag skiter i det här nya. Men ofta är det ju för att de inte har förmågan. Om du lär upp dem att använda iPad eller mobil. Jag menar, mina föräldrar, de hatade det där. Nu sitter de och håller på hela tiden. De älskar det när de väl har lärt sig det. Så det handlar ju om att först öka förmågan, sen kommer viljan automatiskt, menar jag. Så det var också en bra fråga. Någon mer? Nej. Ja, hade du en fråga också? Ja, vad härligt. Oj, nu oj, blir... Okej, okay, kom danskan fram där också. Ja, okay, ja. Punkt ett, när är man äldre? Det var bara ett fråga. Ja! Okay, ja. Ja. Men, oh, vilken bra fråga. Prå på det. Ja, det är suveränt alltså. Och tänk på att det här men, sänds ju live över hela världen. Är att, alltså, vi börjar med ett problem. Ja. Och där får vi ett motstånd med fight, flight, freeze. Ja. Och jag tänker, sådan är det inte alltid. Alltså, samtidigt så funkar det. Ja. Jag tycker det här med när blir man äldre, alltså det är en jättebra fråga och det är ju ofta i betraktarens öga. Man brukar dra en skiljelinje kring 50 och det tror jag är lite, alltså 50 års åldern, förlåt kanske jag ska vara tydlig. Men det tror jag är att man förenklar det väldigt mycket för att det är lite vilken verksamhet man jobbar i. När jag till exempel tidigare var vd för Junibacken och jobbade med väldigt mycket yngre människor, då tyckte jag att jag förstod dem bättre. När jag idag jobbar som konsult ut och föreläser och jobbar företrädesvis med en äldre publik, det är klart att då anpassar man sig efter den. Vi människor är lite kameleonter. Jag menar, börjar vi på marknadsavdelningen, då pratar vi liksom marknadsavdelningens språk och kanske har samma kläder. Jobbar vi på ekonomiavdelningen, ni vet, varje avdelning på ett företag har som olika språk, olika klädkoder. Jobbar du på bank så har du en viss klädkod, jobbar på reklambyrå och en annan klädkod. Så att jag tror att vi påverkas väldigt mycket av omgivningen. Så att äldre är ju mycket i betraktarens öga. Vi människor känner oss aldrig äldre själva. Aldrig. Så att det är aldrig vi själva som säger att vi är äldre, utan det är omgivningen som definierar oss så. Någon mer? Nej, men då får jag tacka så hemskt mycket för att jag fick komma och hänga. Stor applåd! Tackar. Thomas! Tackar! Snyggt jobbat! Tackar! Och här får du, istället för blommor, cancerforskning. Ja, fuck cancer. Tack så hemskt mycket. Verkligen härligt. Tackar. Tack för en livfull och inspirerande session här. Ja, vad roligt. Verkligen. Du får lämna de där äpplena till mig där sen. Lämna jag till ditt mellis.